Ingen vet vad som väntar. Ingen vet vad som hänt. Dansa och häng med. Sjung med oss mot Madeleine. Rock och festa här i vårt Frankenberg. Välkommen till vloggen idag. Ja, nu har jag fått den. Fan vad nice. Man kan ställa in massa roliga grejer som man får. Ser min näsa större ut eller? Gör den det? Oj. Nu ska jag berätta för er en sak. Och denna saken ska ni veta. Vi ska veta denna saken. Jag ser helt sepigt. Glasögonen ställer till lite här så. Hej! Välkomna till vloggen idag. Jyrgas heter jag. Hej allihopa. Jag heter Jyrgas. Det är så jävla epika så jag vet inte vad jag ska ta mig till. Samsung Galaxy Nexus. Jag har visat den tidigare och jag visar den igen. Den är rolig, den är kul. Den är snygg. Jag körde en HD-serie på den här. Jag kollade på Homeland i HD. Shit, vad snyggt. Åh, det är så snyggt. Ljudet i den här också, alltså i hörluren som man kopplar i där, i botten. Vissa tycker det är lite dåligt, varför ska den vara i botten? Jag kan förstå om man liksom ska ställa den eller någonting, att det kan vara dåligt. Men när man stoppar in i fickan, och så, då har man ju botten uppåt, såklart, eftersom du stoppar in. Så tar du upp den, då funkar det ju bra som helst. Och sen, jag som tyckte min andra var, titta vad snabb den är, kolla vad snabb den är, kolla vad snabb den är. Alltså den här är ju, den här är fan värre. Den här är fan värre än min gamla lur. Alltså, det här, alltså jag lovar, det finns, alltså det här är fan mecka. Det här är mecka för alla. Det här, alltså den är snabb och den är snygg. Alltså jag ska filma lite sen på skärmen när det är släckt liksom, så man ser verkligen skärmen. För det här, det är läskigt. Det är riktigt läskigt alltså. Så jävla snygg är den. Den funkar bra hittills, än så länge. Jag har inte haft några problem med den alls överhuvudtaget. Det är vissa program som inte är optimerade för ice cream sandwich ännu. Så se till nu appgörare att se till att uppdatera. Men de flesta telefonerna och absolut alla nya kommer ju få ice cream sandwich. Så det är ju bara frågan om tid. Ja, först ska vi ta det här. Ni har varit jäkligt dåliga på att skicka in julpynt. Så jag tänker faktiskt ge er till på söndag. Det har hänt en gång tidigare men jag tänker göra det en gång till nu. Ni har till på söndag på er. Och mejla in till mig, jyrgas@gmail.com, jyrgas@gmail.com, snabela, och @ är samma sak, alltså jyrgas@gmail.com. Skicka in era bästa julpynt, helt enkelt. Jag har fått in 2 stycken, vad fasken är det? Finns det inga julpynt runt om i Sverige, eller? Eller? Ja, nu ska jag i alla fall berätta om vad som händer på jobbet idag. Naturligtvis utav sekretessskäl så kan jag inte nämna några namn och jag kan inte berätta den här mer ingående förutom det jag kommer göra nu, men i alla fall på jobbet idag hade vi en unge som hade var förkyld helt enkelt och tidigare på morgonen precis innan vi skulle gå ut så började det rinna lite näsblod sådär, så jag tog hand om personen i fråga, stoppa upp en grej i näsan och liksom torka och så det var fint. Så då var det borta. Sen när vi skulle gå in sen så då rann det på igen. Kommer min kollega in och säger du, personen blöder näsblod igen. Och det liksom bara rann liksom så här. Och jag bara shit. Och så liksom försökte stå upp det där och stoppa upp någonting mer där liksom. Och så. Men den där lilla tussen som jag stoppade in hjälpte inte utan det liksom bara forsa. Nu är det liksom, näsblod gör ju inte ont om man inte slår sig, vilket den här personen inte hade gjort, utan var bara snorig överlag, så att det liksom, ja, ni vet, blodkällan där uppe är tunna och brr, i alla fall. Men det var lite, det såg lite läskigt ut, för det är verkligen bara forsa, och det var liksom alltså jag höll typ papper så, och det liksom rann fortfarande, för jag skulle ta in barnet och sätta det på vårt skötbord så jag liksom kunde ta hand om det här lite bättre. Men det är lite svårt att se och sådär ute i hallen precis. Så jag tog och det liksom droppade på golvet hela vägen och så. Och liksom, det såg ut som typ Hannibal Lecter. Alltså hela munnen och allting var alldeles fullt med blod. Men det gick bra. Vi lyckades få stopp på det till sist. Personen fick en isglass.
suga på. Isglass är bra om man har näsblod för att det blir kallt och ja, man liksom det slutar blöda då. Och sen kan man hålla lite här uppe, även om det är saker bättre. Men det slutar i alla fall. Men det var en liten tur kan man säga. Så ju som såg verkligen ut som en total misshandel eller någonting. Det ser brutalt ut alltså när man blöder näsblod riktigt mycket. Det var lite så lite läskigt ut, men ingen fara. Som sagt, som tur är så gör det ju inte ont när man har sån här form av näsblod, utan det bara rinner. Man känner ju för det mesta inte ens överhuvudtaget det, så att det var ingen fara så. Men det är så grymt brutalt ut. Ja, i alla fall. Det var väl det som har hänt idag. Imorgon, jag har lagt upp lite kort och så från min telefon på min Facebook där ni kan kolla. Och imorgon ska jag ta med den här ut på en riktig rundvandring. Jag tror jag ska gå ut med Moses, försöka ta lite kort på hunden och på miljön när det är lite sol ute. Det är ju så på jobbet, så går man till jobbet när det är mörkt och man kommer hem när det är mörkt. Så att det är inte så mycket roligt att ta kort på, förutom typ i affären när man går och handlar liksom. Och ja, det är inte så roligt. Gå lite fort. Det var det. Så imorgon så ska jag gå ut med min far och våran hund. Och så ska jag knäppa lite kort i skogen, som sagt. Kommer nog bli fint. Åh, den är så len. Alltså, den är så len, så tunn, så böjd. Lite när man sätter den på telefonen. Hallå, hallå, hör du mig, hör du mig, hör du mig, hör du mig? Klockers. Bra, men då ses vi imorgon. Hej då! I vårt fraggelberg.